Jag vill bli influencer som Vlad Racer. Jag älskar Vlad Racer, han är så jävla... Va? Alltså har ni hört Vlad Racers nya hitsingel? Hur räknade allesammans? Här skulle jag då spelat upp Vlad Racers nya låt, Nakna i regnet. Men hans skivbolag har blockerat med video på hela jävla planeten. Och jag kan inte göra om det här nu i efterhand. Så jag tänker bara byta ut den låten mot lite random tunes. Så får vi se hur det går. Tack, hej! Jag vet inte vem det är! Vet du Vlad Ra... Men vad fan? Han var med på mail och drifts för det går. Helvete vad jag älskar han. Nej, jag kollar inte. Jag älskar Vlad Ra. Var den bra nu? Mortesa, skaffar du mikrofon från Ryssland? Nej. Han är fortfarande död och jag vet. Okej, är ni med? Ja, vi hör det, men det, här, det låter jävligt. Är du här, Edvin? Jag är här, Sean! Vad är det med oss? Oh my god, jag glömde att jag var mutad, Sean, för helvete. Vem ska spela vad? Vad har du för mick, Mortesa? Jag vet inte vad... Fråga lite om han har någon mick du kan låna. No, jag är här. Åh, let's go, Edvin. Coming let's go, in coming in with the strategic teleportation. Jajamän. Strategic transportation of instantaneous nature. I reconstructed my molecules to an atomic level to be able to bend space and time and move through the cosmos. Get it! So get it while the stairs hot! Hit or miss, I guess they're never miss, huh? NEJ! Åh, hon hade... Var det busken? Vi måste skaffa ett nytt headset till Mortesa från Jysk. Nej, från... Nej, från Lidl med det. Åh, oh, nice, Mortesa. Fuck you. Fuck you. You are now listening to Radio Mortesa. Enjoy the music. Inte på jättelänge, du behöver inte ta minion, Mortesa. Oh god, drop it! Vad kör vi andra då? Va? Ja. Let's go! Ja, jag kör mid då. Kör bort mid, det blir enklast. Alltså, vad är det för musik i bakgrunden egentligen? Hoppa! Ska jag hoppa? Jag hoppar in på Vayne. OK. Abba! The warrior spirit is never broken. Oh, the warrior spirit is never broken. Oh, from? Asså! I'm from Nauru. Vad är Nauru? Via VPN. Edvin, varför har du två Phage? Oh my god! Men vad?
Jag tror jag tar den där rollen faktiskt som bara så här. Wham! Sen, du inte gör jag det, når inte ens dem! What can I say except you're welcome? Fuck. Vad kan jag göra med två fejders nu bort med den här skiten? Alltså, I play League for the search. Edwin, det är bara du och jag som har skrivit och så är det Vayne som har skrivit I hate you. Och ni skriver random shit också. Men jag vill ju connecta med de här så här. I want to know about their cultural heritage the same way I'm sharing mine. That's why I make no protest. When you say Edwin, varför kom du? Go ham, spam abilities. Go ham, spare no casualties. Go ham. Jag tror faktiskt Ross skulle ha fungerat bättre för den här matchen. Yeah. Men jag orkar inte vänta 4 minuter, så jag kommer säga.